Att jag blev IVA-läkare berodde till stor del på att jag var intresserad av svårt sjuka patienter. Och vi är egentligen den enda specialiteten som får alla svårt sjuka patienter oberoende vad de är sjuka av. Om, om de var lungsvikt, njursvikt, hjärtsvikt eller blev skottskadade. Och det innebär att vi måste kunna väldigt mycket om alla sjukdomar och Mycket av kunskaperna vi har från en sjukdom kan vi använda på en annan sjukdom och på en tredje sjukdom. Och vi lär oss på något sätt hur man interagerar, det vill säga det läkemedel som vi använder för en patientgrupp kan vi använda till en annan grupp och den biverkning vi har på den patientgruppen, ja den biverkning använder vi som en terapi på en annan grupp. Vi använder både hjärnan och händerna eh, dagligen. Det är också eh, stora etiska krav för oss, för i och med att vi blir bättre och bättre hela tiden så kan det vara så att vi är rädda för att överbehandla patienter. Att behandla för länge och så. Och därför sker hela tiden en stor diskussion mellan oss och anhöriga och behandlande läkare. Hur mycket ska man egentligen göra? Covid-patienterna var ju en patientgrupp som var mitt i livet kan man säga. Och så plötsligt blev de enormt sjuka. Jag har aldrig varit med om så tung intensivvård i hela mitt liv. Mycket av personalen här har ju lärt sig något otroligt. Så man får inte bara se negativt på en svår sjukdom utan det ger ju både kunskap och fingerfärdighet på ett helt annat sätt än vi hade innan coviden.